Alltså jag känner ju att miljön är så lugn och jag behöver det, att kunna koppla av och ladda med energi inför fotbollsmatcherna och sånt. Så då brukar man komma upp hit och lyssna på musik och bara ta det lugnt. 168 cm Karlsson Lagemyr är Blåvitts korta, store krigare som redan hunnit tackla flera motgångar trots att han bara är 22 år gammal. Men fot- och knäskador har inte knäckt honom. Istället är det ansiktsförlamningen han drabbades av för några år sedan som skrämt honom mest. Så då blev vi ju rädda och så åkte vi upp till akuten och så visade sig att jag hade fått någon nerv hade kommit i kläm i örat. Som gjorde att halva ansiktet förlamades. Det var jättesjukt. Jag kunde inte stänga mitt öga på 2 veckor. Förra vintern drabbades han även av en psykisk smäll, depression. Jag kommer ihåg att vi satt på ett möte uppe på kamratgården inför en match mot, jag vet inte vilka det var, Svenska Cupen. Och då bara det här var jag ens här typ. Jag var inte nära, jag var inte delaktig och sådana saker. Så jag behövde komma bort liksom. Från allt. Träning, Sverige. Bara komma bort och hitta glädje i livet igen typ. För det var... Inte ens fotboll var roligt? Nej, det var inte ens nära. Han mådde väldigt, väldigt dåligt. Åsk! Ställa sig upp. En semestervecka i USA rådde bot på de där demonerna. Sen dess leker fotbollslivet igen för både Karlsson Lagemyr och Blåvitt 2019. Det känns som att vi är orädda och vi verkligen går ut och spelar fotboll och kul. Och man vill vinna för laget och för vi är en så bra grupp typ. Ska jag typ jämföra från förra året så känns det liksom farligt när vi kommer med fart framåt liksom. Och det känns som att vi alltid, alltså kanske inte vi skapar någon farlig målchans fast vi skapar ändå lägen liksom nästan varje gång. Och vi kommer liksom med självförtroende och det är nästan man vet vad den andra ska göra typ. Att om man driver bollen så vet man att han kommer göra det och då är det ganska enkelt och så det inte blir den här att man springer och så bara, vad ska vi göra nu typ. Så det är mycket, vi är samspelta och som du säger, det är ganska kul att vara offensiv spelare i IFK Göteborg just nu. IFK Göteborg som jobbar fram det här för Patrik Karlsson Lagemyr i straffområdet. Men det räddar inte. Olsson, Nygren tillbaka in i straffområdet och det är 1-0 för Blåvitt! Tre målen mot Patrik Karlsson Lagemyr i mål! Han gör mål! Patrik Karlsson Lagemyr gör 3-2 för Göteborg och vilket läckert mål! Ja, vilket fantastiskt mål av Göteborg, en lyftning som friställer Patrik Karlsson Lagemyr som gör sitt tredje mål. Han har varit involverad i allt i den här matchen, han har gjort mål, han har passat fram till 2 mål och sen så får han den här fina passningen. Patrik Karlsson Lagemyr drar korsbandet. Vad innebär det här för IFK Göteborg? Ja, det är en extremt stor förlust för IFK Göteborg. Jag tycker att han var lagets klart bästa spelare under den här succévåren. Han var den spelare som band ihop det här höga pressspelet och
det fantastiska kontringsspelet. Det tycker jag att han var helt avgörande för IFK Göteborg, och jag har aldrig sett honom i närheten av att vara så bra som han har varit den här våren. Så att, det är ett extremt tungt besked för IFK Göteborg, men det är ju förstås ett ännu tyngre besked för Patrik själv då. Av det enkla skälet att han aldrig har varit bättre och att han har varit extremt skadedrabbad tidigare i karriären. Så man tänkte att det var slut med det nu. Han har haft 2-3 tuffa skador förr då. Så det känns ju extremt deppigt att han ska drabbas en gång till. Vad innebär det för en fotbollsspelare när han har så här tunga skador i en så pass relativt ung ålder som han ändå har? Ja, men jag tror ändå att det gör att hans kropp blir ännu mer sargad såklart. Han känns ju som att han har en benägenhet att åka på den typen av tuffa skador. För det var ju ingen allvarlig situation, jag minns rätt nu, mot Östersund när han fick kliva av. Så att, jag tycker att nu var det ju en korsbandsskador då blir han ju borta länge resten av säsongen. Jag tror inte att Blåvitt kunde drabbas av ett tyngre besked än det här. Och Patrik, så hoppas man ju verkligen att han kan komma tillbaka igen även om det känns tufft. Just nu så är det, jag kör rehab måndag, onsdag, fredag. Så kör jag alternativ styrka på tisdag, torsdag och kombinerat med cykelintervaller. Så det blir måndag till fredagsjobb. Jag kan tänka mig att det är svårt liksom att inte gå över gränsen, att man vill väl kanske lite till varje gång. Så tålamod och patience är någonting som är väldigt viktigt. Du, vad saknar man mest i sin fotbollsvardag? Det är ju också det här som är ganska... Egentligen det som är det jobbigaste med allting är att man är van att göra en sak. Man har en livsstil och komma upp och spela fotboll och träna. Och sen från liksom ingenstans bara sluta med det. Det är ju väldigt tufft. Vi kan väl utan överdriva säga att du har omgivits av ett hav av kärlek från alla håll och kanter. Är det någon speciell hälsning du har fäst dig vid? Alltså det var just det här med när det här beskedet kom ut i media. Så fick ju jag själv reda på det 2 timmar innan. Så just den dagen var ju helt, var väldigt, väldigt tuff, men också väldigt, så man fick mycket glädje att det är så många som bryr sig. Och det är liksom allt från fans till kompisar till andra spelare i Allsvenskan och Europa och allt sånt. Och så fick jag faktiskt en hälsning av Pontus Dahlberg, där Lucas Moura i Tottenham hörde av sig och så. Så det var väldigt kul. Det värmer naturligtvis. Ja, men så är det ju. Men framförallt att det var så många människor som jag inte känner som hörde av sig. Oavsett om det var IFK-supportrar, det var andra supportrar från andra lag i Allsvenskan. Så det betyder väldigt mycket. Paka, senaste matchen har vi väl lagt bakom oss nu, men hur har ni jobbat med den matchen de här senaste dagarna? Även som vanligt är det att vi går igenom det som vi liksom inte lyckades med mot Elfsborg och liksom ser på bild varför det blev fel. Så mycket, mycket sånt och mycket fokus nu på Varberg imorgon, så det är skönt att det kommer en ny match och sånt som det är. Just nu är det bara skönt att vi får revansch redan imorgon. Hur mycket längtar du? Jättemycket. Lagemyr. Bra spelat. Sargon Abraham. Bra löpning, bra boll. Norlin in i mitten. Aliyev. Och det är mål! Oj, oj, oj. Det är mål! Ja, en bra passning igen till Lagemyr. Sanna med en genialisk passning fram till Patrik Karlsson. Lagemyr. Löpningen. Lagemyr.
nickar va? Sanna avslutar i mål! Oj, oj, oj. Vackert avslut. I sånt tempo. Holm. Och här. Patrik Karlsson, Lagemyr. Igång på Sanna. Toko. Bra spelat. Till Ayers. Som skjuter i mål. Det är mål! IFK Göteborg har vänt i Varberg. Du är en jagad man så här efter slutsignal och konstigt vore väl annars du avgör den här matchen. Hur är känslan? Obeskrivlig. Det är liksom lite jobbigt och alltså så här, det är klart att man har suttit fram emot att göra mål och få så mycket uppmärksamhet. Men jag trodde jag skulle vara starkare, men det är mycket känsla. Vad är målet? Berätta om det. Ja, jag hade ju några lägen innan, men jag var fast bestämd för att alltså sätta det här målet. Eller målet, alltså göra mål för laget, om det är jag eller någon annan. Bara komma hem med 3 poäng nu för klubben, och det är mycket, mycket känslor. Du, det var mycket känslor i omklädningsrummet, hörde jag. Mm. Beskriv den stämningen. Den är fantastisk. Liksom vi är en sån oerhört bra grupp. Spelare, ledare, allihopa. Jag tycker det är bara jättejobbigt att fansen inte får vara här på plats. Och få så vi får dela med våra känslor med dem. Men jag vet att de sitter hemma och är glada och för den här klubben. Du är känslosam. Ja, men det är det jag säger. Jag vill inte vara det, men det är... Det är så det är. Och nu firar vi. Ja.